Och på tal om bra upplevelse, Katarina Janouch, välkommen. Tack. Vår alldeles särskilda expert på sex och samlevnad. Och idag ska vi prata om orgasm. Och det passar väldigt bra eftersom du har skrivit orgasmboken och vet allt om detta. Precis, och därför har både du och du fått varsin. Och du lämnade garanti dessutom. Om man inte får orgasm efter att ha läst boken, då får man pengarna tillbaka. Absolut. Har detta någonsin hänt? Nej. Nej. Beror det på att vi... Är det något skamfullt i att inte få orgasm? Ja, alltså, det är ju faktiskt ett stort stressmoment för många att man har någon slags känsla av otillräcklighet om man inte lyckas uppnå den sexuella njutningen. Och varför det är så, det är egentligen svårt att svara på. Det är ungefär som att man inte riktigt tycker kanske att det fungerar. Men i det finns ju också... Lite. Ja, det är inte så bra. Och det kan vi återkomma till. Men i den sexuella njutningen finns någon slags förväntan över att man ska på något sätt få det optimala. Och när det sen inte infinner sig så uppstår en frustration. Och det är väl nog det, tror jag, som gör att folk blir lite olyckliga när de faktiskt inte får orgasm. Sen behöver man inte vara helt fixerad, för att i sexualiteten så är det också mycket det här med närhet, intimitet, att man faktiskt har det skönt tillsammans. Och det är inte alla som heller eftersträvar orgasmen. Men om man nu vill ha, så blir man ledsen när man inte får. Så kan man ju uttrycka det. Mm. Och har man inte fått så vet man ju inte heller hur det ska kännas. Vad är en orgasm rent fysiskt? Ja, det är ju faktiskt till och med en del kvinnor faktiskt. Framförallt kvinnor. För män har ju lättare liksom en mer nära relation med sin orgasm än många kvinnor har. Som faktiskt tror att orgasmen är till och med en myt. Att det inte finns något sådant därför att de själva har aldrig upplevt den njutningen. Vad det är, egentligen är det ganska enkelt. Egentligen är det någon slags final på en njutning, att det blir en topp, någon slags, ja, en slutfas kan man säga, att här exploderar det. Och hur det känns är ju väldigt individuellt. Det kan vara väldigt starkt, det kan pågå länge eller så kan det vara kort. En del jämför det med en nysning, att det är liksom en skön känsla, att det är någonting som händer, någonting som frigörs, en utlösning helt enkelt. Mm. Vad bra. Ja. Jag sitter och kollar vad du har med dig. Jag tog faktiskt med den här, för om vi ska prata om kvinnors orgasmer så är det ju faktiskt kvinnorna som upplever de flesta orgasmiska dysfunktioner, som man säger, att man då inte får orgasm som man vill ha. Att man kanske inte får det tillsammans med en partner, eller att man inte får det varje gång, eller att det inte känns tillräckligt mycket, att man är osäker på hur man ska jobba sig fram till och så. Eller att man inte får orgasm överhuvudtaget någonsin faktiskt. Och då finns faktiskt den här apparaten som utvecklades av Hitachi i USA, och den heter Magic Wand. Och varför den heter Magic Wand är för att den faktiskt kan ge kvinnor orgasm även om de egentligen inte vill ha det. Och de flesta som kör den här grejen, här är då den svaga, varsågod och känn. Det är väldigt bra att känna med handen. Känner. Men du, vad ska jag göra med den här? Och den starkaste känns så här. Alltså det går, man kan ta utanpå kläderna, de flesta får orgasm efter en väldigt kort stund med hjälp av den här. Och varför jag visar upp den här är faktiskt för att många kvinnor känner sig otillräckliga för att de inte får orgasm tillsammans med en partner av enbart den fysiska stimulansen som en människa ger. Mm. Men att man kanske behöver en vibration, och det kan inte den mänskliga kroppen åstadkomma. Men då kommer Hitachi med den här, och till början kanske som en massagefunktion för onda axlar eller så. Sen så gled den du längre ner, och då upptäckte man att den gav ju väldigt bra effekt. Men hur gammal är den? Den ser inte ut att vara från... Hörru du, den här är nog 60-talet tror jag, 60-70-talet. Och den är ju väldigt ful, den ser inte alls ut som den nya generationen sexleksaker som är snygga och designade. Men den finns också som sladdlös. Det som är grejen med den här, faktiskt den här amerikansen har en adapter. Den går inte liksom på, det är 220 volt tror jag. Att den aldrig tappar i styrka för att den har sladd. Mm. Idag finns ju sexleksakerna utan sladd, men de saggar ju efter ett tag. Men jag skulle faktiskt vilja säga att de flesta kvinnor kan få orgasm om man kör på den här. Om man övar lite helt enkelt. Ja, och det som är fint med den här också är att man utvecklar faktiskt sin orgasmförmåga. Så att många kvinnor tror att de bara kan få en orgasm. Med hjälp av den här kan man kanske få 50-60 som pågår. Finns det andra trick? Det här känns lite som... Om man sitter på en torktumlare till exempel. Kan det... Ja, det är inte riktigt lika effektivt. Men jag skulle vilja säga så här, att det finns även andra sexleksaker naturligtvis och så. Och jag tror att man absolut inte ska känna någon som helst frustration om man inte kan få en orgasm liksom tillsammans med en partner enbart, utan att man ska verkligen experimentera på egen hand. Mm. Och man ska lära känna sin kropp. Det kan man göra på egen hand eller tillsammans med någon annan. Men att man inte känner en begränsning. För att jag får väldigt mycket brev där kvinnor framförallt uttrycker det här. Ja, men jag får inte orgasm i samlag, och om man ska smeka klitoris i kombination med det så känns det inte som en riktig orgasm. Men det finns inget som heter riktig orgasm, utan alla orgasmer är riktiga orgasmer. Utom fejkade.
utom fejkade. Och fejkar man orgasm så målar man sig själv in i ett hörn som gör att man på något sätt inte har en förmåga sen att kunna be om det man vill ha, eller att man inte hittar fram till det för man tror att man ska ställa upp. Och det tycker jag är helt fel, både för kvinnor och för män. Man ska inte hålla på och spela någon slags teater. Då är det lika bra att säga, nej men det gick inte för mig. Kanske inte viktigt, kanske inte gjorde det den här gången, kanske gör det nästa gång. Det låter ju så enkelt, men det kanske inte är så lätt. Ja, men det är bra, det är bra råd. Men jag tror ändå att det är viktigt att säga det faktiskt. Det är viktigt att säga det. Ja, absolut. Tack. Tack för det. Ja, tack.